Ja, jag är nykter. Jag skulle köra det taktiskt, men formen är inte att köra taktiskt. Men det är att kommer bäst då, så jag är väl nykter. Hur ska jag det där? Det var inte akkurat det bästa. Jag tror man vinner, men ja, nästa bästa då det är fint. Det var gott och särskilt chocken solsvim så lite går akkurat åt lötne men nu kommer en sån lunchtime 1500 så jag vet inte hur det men spännande väder. Jo, det är väldigt gott tilltag. Man prövade först för det fjör tog och faktiskt jag går jag tror att jag något man klarar karotin armen. Det så det blev så var det ett öliga gott. Det är öliga gott släppa till stan för. Förlägger är ett stort koncept. Det är öliga fokus på förlägger och det är ju så en glädje för hur varje är att det fokus på swimming och ränning som är varje hästfria. Det händer nog i alla solröden, inte bara varje, alltså, men det händer det är alltid i åkkost affärer till det solröden. Jag vånar annars att bli gåvar till att kanske ända första platsen någon samla. Jag går vånar till män men så där kvart och i kvinnor gör